besökte en gård för att göra sömnadsarbete. De arbetade till sent in på natten. De skämtade med varandra för att hålla humöret uppe. På gården fanns en karsk tjänsteflicka. Skräddarna ville skämta med flickan och de frågade om hon kände till Tore Jeppe. Visst gör jag det, sa flickan. Det är en död man vars lik sitter i kyrkan. De har försökt begrava honom flera gånger, men han kommer hela tiden tillbaka. Ja, det är den vi talar om. Han kanske bara behöver muntras upp. Kanske kan du hämta honom hit? Kan jag väl, sa flickan. Men då får ni se upp och ge mig en ny klänning. Det gick skräddarna villigt med på, eftersom de inte trodde att flickan skulle våga hämta liket. Men där tog de fel. Flickan gick raka vägen till kyrkan, genom kyrkogården. Inne i kyrkan tog hon upp liket på sin rygg och bar honom tillbaka till gården. Skräddarna blev förskräckta när de såg liket. Detta hade de inte räknat med. Och liket tyckte stirra på dem med anklagande ögon. Ta honom tillbaka, bad de. Kan jag väl, sa flickan. Men det kommer att kosta er en klänning till. Det gick skräddarna genast med på. Så flickan bar liket tillbaka till kyrkan, men när hon ville sätta tillbaka honom på bänken tog liket ett fast grepp om hennes hals. Tore Jeppe, släpp mig, sa flickan. Jag släpper dig inte förrän du går till sjön och frågar Anna Persdotter om hon förlåter mig. Kan jag väl, sa flickan. Men jag vill ha betalt för den tjänsten. Det gick liket med på och flickan gick ner till sjön. 3 gånger ropade hon ut över sjön. Anna Persdotter, förlåter ni Tore Jeppe? En gestalt reste sig ur sjön och svarade. Säg Tore Jeppe att om Gud förlåter honom så gör även jag det. När flickan kom åter till kyrkan frågade Tore Jeppe. Vad sa hon? Om Gud förlåter dig så gör hon det också. Tore Jeppe tackade och sa att hon skulle komma tillbaka på morgonen och då skulle hon få sin belöning. Nästa morgon fann flickan en hög silverpenningar där Tore Jeppe hade suttit. Men ingen såg någonsin Tore Jeppe igen. Pengarna och de 2 klänningarna gjorde att flickan såg det hela som ett givande äventyr.